Nu ska jag åka hem till en väldigt känd person. Det är en stor familj och jag undrar verkligen, kan alla städa ordentligt som jag tycker att man ska städa? Vi får se hur det här går. Här har aldrig jag varit. Nu är vi ju på Lagnö. Och nu är jag så spänd. Nu ska vi träffa en hemlig gäst. Och jag har ju aldrig träffat henne någon gång. En stor skådespelare. Har varit med i väldigt många olika tv-serier. Hon har filmat i stora arrangemang. Jag ska försöka att visa henne och inspirera henne framförallt. Hur lätt det är att städa. Och vi har ju en jättebra produkt. Det är ju Grumme. Och Grumme har ju enormt många olika produkter. Det här ska bli så spännande. Ja, då var jag hemma hos den hemliga gästen. Här finns det mycket att hjälpa till med. Nej, men hallå. Hej! Vad roligt att få komma till er. Välkommen hit. Tackar, tackar. Det här ska bli jätte... Men vad fint ni har här. Jag säger så här, välkommen till det stora röda huset. Ja, tackar, tackar. Som vårt barnbarn Benjamin besjunger så vackert. Ja, och vilken utsikt ni har. När folk kommer hit och säger, åh vad mycket grejer, vad mycket änglar. Och så kommer nästa fråga, dammar du alla de här? Gör du det? Nej. Ett hem som inte har några minnen även framme. Det är ett hem utan själ. Men ska vi gå runt och titta lite? Ja, det kan vi göra. Jag har ju sett Marlene på tv och jag vet att hon är kunnig. Så jag tänkte det att nu kommer jag att lära mig en massa nya knep. De här änglarna, det var de första änglar jag fick som sen skapade min änglasamling. Det var 1963. Men vad fint. Den biten känner jag igen. Det är ledmotivet till Änglafinstock. Visst är det? Ja. Det här kallar jag för barnbarnsbordet. Åh, vad fint. Och är det här alla barnbarn? Det här är alla 9 barnbarnen. Jag tänkte på, är det någon av barnen som tycker att det är jätteroligt att städa? Finns det någon? Barnbarnet Bianca. Ja. Hon får för sig att hon ska tömma hela mitt kylskåp. Bianca, hon är verkligen pedant. Så hon gör en rockad. Och ut med allting och tvättar rent. Och så slänger hon. Hon får för sig att hon ska tömma hela mitt kylskåp och slänga allt som är bäst före datum eller innan bäst före datum. Vad var de hittade som hade gått ut 2012, tror jag det var. Jag fick ju börja med att köpa till allting på nytt. Men å andra sidan så är det så skönt att bli av med gammalt. Jag har ju ett minne utav när man kom hem från skolan till exempel och det luktade såpa i hela rummet. Det luktade rent och fräscht. Det kommer jag ihåg. Ska vi gå till köket nu? Nu går vi till köket. Vi tar inte kaffe va? Utan vi städar va? Ja, men vi kan ta kaffe sen. Ja, precis. När ni kokar kaffe, slår ni ut det kaffet här då? Ja, faktiskt. Mm. Det ska man inte göra. Nej. Jag ska nog göra en liten blandning här till dig. Jaha, tack. Så ska du få se hur det här fint det här kommer att bli. Ja. Det ska bli enkelt. Ja. Och låta medlet göra jobbet, inte din arm. Och här använder jag ju såpa och vatten också bara. Ingenting annat, bara såpa och vatten. Såpa här också. Det är såpa där och det är såpa där. Det är såpa överallt. Såpa fungerar ju verkligen på allting. Det är verkligen ett universalmedel. Det kommer dofta så underbart hemma hos dig här. Jag älskar såpa. Ja, men man det passar ju bra eftersom jag kallades för såpadrottning. Ja, men precis! Nu ska jag bli såpadrottning igen. Med Grumme tvättsåpa. Nu går vi hus i syn. Ja, det gör vi. Sen liksom... står jag ju här, förstår du. Får motion, så. Och så tittar jag ut över fjärden här. Det var härligt. Alla foton från olika roller. Men det måste ha varit en rolig tid, Kristina. Ja, verkligen. Eller hur är det? Här var den här som jag pratade om, lilla Teresa. Som alla mina barnbarn är livrädda för. Jaså? De tror att hon är levande. Jaha. Hennes klänning kanske jag kan spraya på också. Här har du den kristallkronan, där kristallkronan, ja. Oj. Ska se inte förstöra någonting här. Går det bra? Ja. Och hänga det där? Ja, nej, men titta.
titta. Så. Vad fiffigt. Mm, det gör man bara så här. Så här. Vilken tur att vi har paraply när oh, ja, det visst, regnar. Visst är det. Och så låter man det här då droppa ner. Och då rör man inte prismen. Det är bara det här du tar. Så länge som jag har hållit på och tänkt på att jag skulle tvätta kristallkronan. Mm. Och nu vet jag hur jag ska göra. Det är revolutionerande. Nu har jag här i. Bara den här såpan. Nu har jag tagit citron så att det ska dofta lite gott. Ja, vad härligt. Och sen har jag gjort här. Har jag ungefär en tesked här i bara. Du ser ju här, bara en tesked. Ja. Sprayar man här. Känner du? Så det behövs inte så mycket. Mm. Känner du att det doftar gott? Mm. Mm. Ja, ja. Och så är det bara vatten. Det här med min sköna fåtölj. Hur gör man rent den? Hur fräschar man upp den? Och då gör vi så här. Sprayar på. Lite jämnt fördelat så här bara. Ja. Tar den här. Vänder den ut och in. Vänder den. Om man sitter så nu ser på TV kan du sitta här och röra dig lite grann. Röra dig lite så här bak i ryggen och så här. Ja, ja, ja. Få lite gymnastik samtidigt. Och så skriver man upp. Att lägga ut ett lakan och så bara spraya på. Det är revolutionerande. Vill man inte sitta i den, då tar man bara en borste. Slå lite lätt. Och dammet hamnar i det här. Och samtidigt så fräschar du på töljen. Ja, men det är så bra. Det kommer jag att göra med alla möblerna. Och sen så är det ju så bra då att såpan är miljömärkt. Ja, men det är det allra bästa. Mina barn och barnbarn, de kommer att säga så här. Nej, men åh vad det luktar fräscht och gott här. Vad har du gjort, mamma? Så, då har jag här bara såpa. Ja. Och så har jag bikarbonat också. Och så ska jag lägga så här. Och så bara gör så här. Ser du? Nej men gud vad härligt. Och det där var alltså från kaffe menar du? Det här är från kaffet. Aha. Det blev hur rent som helst. Och då får det här ligga och gotta till sig lite. Mm. När du kommer tillbaka här, då tar du den här svampen. Och så vispar du runt det här. Och så sköljer du av så det är klart. Och det är kritvitt. Så skönt. Jag älskar så. Vad Hans kommer att bli förvånad. Att han blir, ja. Ja. Han blir mycket imponerad utav dig Kristina. Ja. Nu ska vi gå på ugnen. Ja. Vet du, här nu säger jag här en annan sak. Vad ska du göra med de här? Ja, de har jag till att pressa i vatten. Vet du vad du kan göra med den här när du har pressat den här färdigt? Då skär du de här lite skivor. Och så slår du på lite vatten i en skål. Stoppa in den i mikrovågen. Där inne i mikrovågsugnen. Ja. Sätt den på en hög effekt. Och låt den vara där kanske ett par sekunder bara. 15-20 sekunder. Och så stänger du av. Öppna luckan. Så har du ångan kvar där nu då igen. Och så torkar du den klart. Så ingen gnugga eller någonting. I mikron. I mikron. Nu ska vi göra ren ugnen. Här nu har vi ju vatten. Och så har jag såpa här i. Ja, och så alltid ska vi... såpa. Alltid såpa. Jag älskar såpa. Och då ska vi sätta på din ugn. Och så sätter på 100 grader. Räcker. Okej. Okay. Här i flaskan har jag nu bara såpa och vatten. Ingenting annat. Nej. Bara grummesåpa. Ja. Och så sprayar du på här i ugnen. Så. När du har varit här i ungefär 10-15 minuter, ja. Öppna ugnsluckan och sen när den här svalnar ordentligt så du känner att nu vill jag gå på det här, då tar du bara en trasa och torkar igen och ugnen är fin igen. Vi gjorde ju en väldigt bra grej här tycker jag, med bara ren såpa och vatten. Vi såg ju resultatet, det var ju jättebra. När man ska göra ren en ugn så är det här absolut det bästa sättet att göra rent en ugn. Ja. Det är det. Såpa och vatten bara och ingenting annat. Inget annat medel. Och så tar man ut det här. Så, och så sköljer man av och så torkar man bara av det här. Men det ska ju ligga liksom en kvart 20 minuter. Sköljer av den och då rinner allt det här av. Det jag ska också visa dig nu när vi i alla fall håller på här när vi är i köket. Ja. Vi ska gå på ditt köksbord. Ja. Nu har vi här. Jag tänkte vi skulle göra rent det här bordet här. Ja. Då tar jag, nu tar jag bara ren såpa här. Jag älskar såpa. Så. Ja. Och så drar jag ut med den här bara. Bara för att jag ska få dra ut det här lite. Ja, det här gamla bordet. Du ser här, titta. Jag har varit med om länge. Ja, gud. Titta. Jag har varit med om mycket det här bordet. Ställer jag mig här. Så, ser du? Ja, jag ser det. Oj, oj, oj. Ser du skillnaden? Jag som trodde att jag var renlig om det. Det här är ju i själva trät. Ja, ja. Vi lyfter ju upp det nu med såpan. Det är ju det vi gör. Det, men du det. Ser ju här. Ja, titta. Ser du? Wow. Det vart ju skillnad som natt och dag. Man trodde ju inte att det där var sant.
lager av smuts. Mm. Och nu lyfter vi upp det. Du ser skillnaden här och där. Ser. Du ser. Oj, vilken... Du kan ju tänka om det när det här får ligga och gotta till sig lite. Har jag haft det här? Det är ju ett mirakel. Men det ser man där, hur bra det går. Man har bra produkt och då går det ju hur enkelt som helst. Och fort gick det ju. Och det är bara såpa. Det är bara såpa tog jag nu. Ingenting annat. Effektiva kvinnor. Att vi är, ja. Ja, vi är ju det. Vi är ju så fruktansvärt bra. Ja, vi jag är förstår ju det. Alltså att få träffa denna superkvinna Marlene och ta del av alla hennes råd och tips. Det var som om vi hade känt varandra jämt. Hon har hjälpt mig så otroligt mycket och jag är så glad att hon tog sig tid att komma hit och vara med mig. Det är som jag har fått en ny vän. Vi kommer säkert att umgås. Vi hade så trevligt tillsammans. Det har ju varit fantastiskt roligt att vara hos Kristina. Att höra hennes berättelser och jag har försökt att visa henne. Försökt, hon har ju dragit åt sig som en svamp alltihopa. Och det har varit så fantastiskt roligt att se allting. Och få uppleva det här och höra allting vad Kristina har berättat. Jag tror att jag hittar en vän för livet med Kristina. Jag tror att jag flyttar in här. Är det så att du har problem? Ja. Ring mig. Då ringer jag. Ja. Men nu vill jag överlämna. Det här är ju det vi har använt nu idag. Ja, men det här är ju helt underbart. För nu vet jag nu hur vet jag ska du. Göra. Ja. Och tack för alla produkter. Tack Grumme. Ja, precis. Ja. Vi tackar Grumme för det här. Ja, men det gör vi. Ja, det gör vi. Tusen, tusen men tack. Du ska slippa städa nästa gång. Ja, men jag kan få göra någonting i alla fall. Ja. Något litet bara. Hej då. Bra. Hejdå, hejdå.